Hvordan er det nøkt til Rusland? Jeg er helt vanligt. Jeg er ikke vant av, eller ikke vant av, men jeg er våna, og jeg vant av en medalje. Og det gikk så ikke, men jeg valgte at legge varlige taktisk ut, og det gav en god tog, men ikke en medalje. Hva var det som gjør at du ikke kunne vinne medalje i kveld? Altså, jeg har jo noen krefter etter å ta det inn til siste 6 rundene, og jeg helt rent bare halda mot og komme mål, og rent få en ordentlig god tog, og jeg ser så først med at vi 41 sekunder halvtid det var, så jeg halvtid skal være nøyd. Hva taktikk har du lagt til sfært? Det virker som du har lagt i hølen av tog som vann, og at jeg bare fylltjatt med henne? Ja, jeg leier meg som nummer 5, og tar lov liksom valg 4. Det får tvärspelande jag ser på den vägen, och jag hade det var att göra för mig av att lägga mig efter för det. Och är inte så halta jag säger det som finns på platsen. Det gör det så alla vägen kommer med som är 5, men nummer 3 och 4 tar odds så inna 1 och 2, och jag har inga chans att ta hinna rätt. Man spelar tankappen så stor ransta 2000 meter här, ju när avskan att every kväll. Ja, alltså så det tar det inte det ser varliga för det. Så placeringsmässigt kan man säga, och så taktiskt valt jag lägga vart till att det är ju inte Jacksvall och 2000 meter manna kvällar. Men också om krafterna hej då var det checkt under kraften då brukt några krafter i 2000 meter. Det kan gott vara. Jag vet ju alltså jag var på hyra Arn Kapping nu, och jag sätter mig upp och kör under 2000 meter till en hög kapping, så det kan vara. Nu var det runt 2 kappingen där och jag lagt noterat här på kappingen där som du skulle låta gå i 2000 meter och 5000 meter. Så om det inte går så nöjt det som du har uppnått där. Alltså är alla konfirmerar för jag var sån 20 kilometer, så mentalt vet det gick så illa som det kunde. Men det är en kapping av flera, och 5000 meter gick gott, så det bästa löp som jag haft att jag lägger här till, så nu bara känna fram vidare, och så ja, en medalj kvar fullt om 2 år.